Våra tre största börsreaktioner rekommenderar köp i Betsson som halveras under tiden. Vad är det som händer? Tre snabba om vad jag tror är den första stora multipelkraschen i den här börsrundan. För det första, vad var det som hände? Ja, det var en vinstvarning där man sa att det hade gått sämre inom sportbettning. Det var lite sämre valuta. Och sen så fanns det ett strukturellt moment som var lite otäckt, att man hade tappat på en strategisk marknad. En ganska vanlig vinstvarning får man säga. Så det är ju ingenting som säger att det här bolaget skulle vara på väg i någon djupare kris. Utan en korrektion hade kunnat bli i andra situationer. För det andra så har spelmarknaden redan varit lite utsatt för multipelpress. Därför att det finns dels funderingar kring att det finns hot när man är på oreglerade marknader. Ungefär som Telia i Uzbekistan och vart man har varit i. Men dels så är det också det att på de reglerade marknaderna så tror man att man kanske kommer reglera bort en del av vinsten. Man kommer ju också reglera in en del marknadskontroll, så det är absolut inte bara dåligt, men en lite sämre vinstutveckling framöver. Så en vanlig vinstvarning och lite sämre vinstutveckling halvöver och kursen halveras. Vad beror det på? Ja, men det beror på att man har haft multiplar som har gått väldigt snabbt uppåt. I Betssons fall så har de dubblerats från att ha legat stabilt på 10-12, så har de stigit till att ligga på 18-20. Och när marknaden inte ser att det finns skäl att hålla uppe dem där, då går det åt andra hållet. Jag är rädd för att det där händer i våra Vitrolife. Och det finns många andra bolag där det där kan vara aktuellt. Så det är lite scary. Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla!